du är jätteduktig, Emma. Men det handlar inte bara om styrka och kontroll. Det är uppvisning, förstår du? Du måste jobba på din utstrålning. Lisa Skans debutfilm är den femte och sista filmen i Rookie-projektet. När konsulenten Andrea Östlund gick ut med utlysningen vände hon sig enbart till kvinnliga regissörer och det blev alltså Apflickorna som producerades. Vi tänkte på vilken film vi vill göra och sen så kan man ju ha tankar på hur man vill att ens film ska uppfattas och man kan ha tankar omkring vilken typ av film man har gjort, men det är ju först när man möter publiken som man förstår det fullt ut. Du måste vara hård, förstår du? Mm. Filmen hyllas av en enad kritikerkår och Svenska Filminstitutet säger att så många höga betyg är unikt. För Lisa, som plötsligt hyllas av storheter som Robert De Niro, känns uppmärksamheten tumultartad. Allt det liksom som borde vara märkligt blir normalt när man kastas ut i den här cirkusen. Och där var den första visningen i Göteborgs filmfestival. När det var fullsatt då, jag vet inte, 700 människor i publiken. Och den kombinationen av skratt och obehag som fyllde den salongen, det var magiskt för oss. Vi ska inte tävla mot varandra, du och jag. Vi ska alltid vara tillsammans. Lisa har gjort uppmärksammade kortfilmer tidigare, men detta är hennes långfilmsdebut. Vad har hon för tips till blivande regissörer? Jag tycker de ska alltid ska klä sig i vitt och sen så tycker de ska lyssna på Patti Smith och sen så tycker de ska anstränga sig för att göra någonting som de aldrig har sett förut. Och så ljuga och sno så mycket som möjligt